Men nog om den då. Vi har en till nyhet från Dagens Nyheter då, eller en artikel. Och då är det experternas kritik mot regeringen, att regeringen saknar en plan för klimatet. Och det är då experter från Klimatpolitiska rådet som kritiserar regeringens klimatpolitik och klimathandlingsplan. Och de anser att planen är missvisande och saknar åtgärder för att uppnå klimatmålen. Ja, och regeringen får svidande kritik för att leda Sverige in på en riskfylld väg. Jag har en första invändning. De är inte experter. Nej. Vi kollade på det innan sändning här. De som sitter i rådet, de är sociologer, psykologer, nationalekonomer. De kan inte ett skit om klimatet, i alla fall inte mer än vad vi kan som sitter här. Jag tänker att en anledning till att det är så, det är för att man förutsätter redan att om det är klimatförändringar, vi vet redan att det är sant. Det är redan klarlagt. För forskningen är överens, brukar man ju säga. Som Greta säger, ja. Precis. Och då tänker man att okej, men nu tar vi in en massa andra människor från olika delar av samhället som ska hjälpa oss att forma om samhället till de här, ja, anpassar därefter helt enkelt. De är inte intresserade av att utreda huruvida klimatförändringarna sker eller vilken påverkan det får. De är bara intresserade av att forma om samhället. Därför är det ekonomer, psykologer och ja, sociologer, beteendevetare och sånt. Ja. Alltså de kan mer om människors oro om klimatet än om hur klimatet fungerar. De kan mycket om grön energi också, antar jag. Jag tycker det är en helt absurd idé, men den infördes väl under Magdalena Anderssons... 2018 var det, så under Löfven till och med. Löfven, ja, precis. Alltså, det är en helt absurd tanke att man kallar det expertråd, klimatrådet, när det sitter bara lite... lite folk. Lite ströakademiker som man har lyft in där utan någon... liksom, ja, nej, det är en helt absurd idé, och att de då ska kunna rikta kritik mot, när de tillsatte då under förra regeringen, rikta kritik mot den här regeringen. Mm. Alltså det, nej, jag tycker jag tycker det är antidemokratiskt faktiskt. Mm. Man instiftar en myndighet, ja, där oppositionen ständigt kan sitta och kritisera regeringen. Vi har, svenska folket har röstat 2022 och röstat fram en ny majoritet som inte har den samma flummaktiga attityd till klimatet. Ändå ska det sitta en massa så kallade experter och säga att folket har fel. Men här är ju grejen också att det är ju instiftat med lag, liksom det här rådet. Klimatlagen. Ja, det är två olika saker. Klimatrådet är en myndighet, så har vi klimatlagen som mer eller mindre ålägger alla regeringar att ni måste följa typ Löfven-politik. Ja, annars bryter ni mot lagen. Det. Och det är det som klimatrådet kritiserar. Precis, men då bryter ju den här regeringen mot lagen. Svensk lag. Då måste ju de ändra lagen. Ja, så absolut. Enligt experterna här då, så gör ju regeringen fel, och då får regeringen antingen ändra sitt sätt eller stifta om men lagen. Då skulle jag vilja höra, alltså det är ju mer en juridisk fråga då. Det handlar inte om själva klimatet, utan det handlar om hur juridiken ser ut kring miljöpolitiken. Precis, och det kan jag hålla med om, att jag tycker det både på EU-nivå och svensk nivå är det fel när man stiftar lagar som just reglerar kommande regeringars politik. Det är också emot demokratin. Men är inte alla lagar så egentligen då? Nej. Utan där är det ju så att man säger vad som är olagligt och lagligt att göra. Och går man utanför det så blir... Här är det ju, de här miljölagarna är ju mål. Att man måste aktivt arbeta i en viss riktning för att uppnå ett visst mål. Och gör man inte det då så bryter man mot lagen. Och därför hävdar ju en del att när regeringen nu sänkte reduktionsplikten, den här inblandningen av biobränsle som är mycket dyrare då, så har ju då bränslepriserna då för bensin och diesel sjunkit. Och det bryter ju då mot klimatlagens mål. Så regeringen är liksom lagbrytare därför att de har satt demokratin före lagar som den tidigare regeringen har stiftat. Precis. Klimatlagen handlar om att man ska arbeta mot de här så kallade klimatmålen. Ja. Sverige ska vara neutralt i koldioxidutsläpp. Vad säger man? Koldioxidneutralt. Netto nollutsläpp eller sådana begrepp. Inför in till ett visst år. Ja, 2030 eller 2040. Dels är det antidemokratiskt eftersom man kör över hur folk får rösta hur de vill, men det här ska ändå gälla. Liksom. Mm. Folket har ingen makt. Fel, fel, fel. Det andra felet med klimatlagarna och EUs politik är att om man sätter upp sådana här mål om ett antal år utan att tala om hur,
man ska nå det, då är det planekonomi. Mm. Då är det på en sovjetisk nivå. Ja, alltså, jag funderar om jag skulle använda det ordet, men du gjorde det åt mig. Alltså, det är helt galet, och det har visat sig i historien att de länder som inför planekonomi och säger att politikerna vet hur verkligheten fungerar och vi bestämmer ditten och datten, alltså ser samhället som ett maskinrum där man kan dra i olika spakar, det går åt helvete. Det blir misär, och det är dessutom enorma utsläpp och ett människofrakt som i östblocket visar sig ha haft fram till murens fall. Liksom. Planekonomi fungerar inte i verkligheten, utan man måste i så fall tala om hur man ska uppnå olika miljömål. Precis, man behöver bara tänka på det här med oljekraftverken som behövde börja eldas därför att vindkraftverken inte snurrade tillräckligt mycket. Nej, under Löfven-regering, eller under Miljöpartiets vakt helt enkelt. Ja, precis, den här väldigt kalla vintern nu. 2018. Ja, eller var det senare kanske? Ja, men då fick man ju i Malmö dra igång oljeeldat kraftverk som finns mitt inne i stan. Och Karlshamn också. Och Karlshamn då, det stora. Men jag tycker det var så talande, det här oljeeldade kraftverket i centrala Malmö, eller ganska centralt i Malmö, som fick dra igång. Det var liksom bevarat som en beredskapsanläggning. Så de som ansvarade, vi hade aldrig trott att vi skulle dra igång oljeeldning för att generera el som man då fick göra, och de utsläppen det gav. Men det var ju beroende på sossarna och Miljöpartiets miljöpolitik. Klimatlagen så blir det mer oljeeldning och mer skit i luften som inte är bra för klimatet, eftersom man lagt ner kärnkraften. Mm, det var klimatplanering gör. Ja, det visar på liksom sådana här mål. Om politikerna är dumma i huvudet så spelar det ingen roll hur bra mål man har. Mm. Därför borde regeringen avskaffa det, kan man tycka. Det finns ju mycket kritik. Jag förstår inte varför de inte... Nej, precis. Det finns jättemycket kritik man kan rikta mot regeringen när det gäller just alltså varför de har låtit till exempel Jämställdhetsmyndigheten. Varför överlever den fortfarande? Det är troligen på grund av Liberalerna eller eventuellt några moderater som tänker att det här är väl fint att ha. Mm. Så de vill ju inte lägga ner det. Det ingår väl inte i Tidöpartiets program någonstans. Precis, men det är så man också glider undan som Parisavtalet då för klimatet. Det är ju ambitioner. Mm. Ja. Det finns inga sanktioner som det heter. Alltså, om man inte uppnår det man har lovat så händer ingenting. Mm. Så att det är så mycket pladder, så mycket skitprat i de här frågorna. Därför att människor vill framstå som goda. Men det betyder ingenting för i realiteten. I realiteten handlar det om vilken politik man för, vilken teknik man satsar på. Och här har Miljöpartiet och sossarna gjort enorm skada genom att lägga ner 6 kärnkraftsreaktorer. Ingen har gjort så mycket skada för svensk klimatpolitik som de som lade ner, eller såg till att genom skatter och annat lägga ner de reaktorerna. För det hände i verkligheten. Mm. Det spelar ingen roll om man sitter i Paris och pratar om hur viktigt klimatet är. Om man sen åker hem och stänger ner kärnkraftverk så att man får elda olja för att få el. Jag tror till och med att Klimatrådet hade ju egentligen inget yttrande om just kärnkraften. Att de är inte positiva till kärnkraft, utan de tänker ju bara utifrån det här väldigt så kallade gröna perspektivet. Att vi ska ha vindkraft och så vidare. Ni måste satsa mer på vindkraft och alla de här elektrifieringen och sådana saker. Om regeringen inte levererar det, då har de alltså brutit mot lagen, menar de då. Ja. Alltså, det borde ju bara avskaffas. Ja, det är väldigt orwellskt det här. Liksom. Det är väldigt mycket ord som går emot innebörden i orden. Men det känns som det är ett perspektiv som de inte tänker på. Alltså så här, fattiga länder, där är ju utsläppen jättehöga. Mm. Och när man håller på med den här utvecklingen som man ser, eller de målen som de sätter, så skulle det ju... Alltså människor här blir ju fattigare utav den politiken. Och då i slutändan så skulle vi säkert inte vara särskilt miljövänliga. Nej, precis. En annan faktor här är ju att man lägger bara krav på utsläppen i Sverige. Mm. Medan om man skulle ge stöd till reningsanläggningar i fattigare länder, så skulle man per krona få mycket mindre utsläpp. Se till att minska utsläppen mycket mer än vad man gör i insatser i Sverige. Mm. Johan Perssons lösning på det skulle vara att men då lägger vi klimatlagen på Bryssels bord istället, så får de minst efter den över hela Europa.
Ja, men det här är ju globalt. Så, och de fattiga länderna utanför Europa. Så Europa, ja. Europa är alldeles för litet. Ja, men på FN då? Vi ska göra en global klimatlag. Det är en liten skitplats på jorden. Men man borde ha så här, okej, men Sverige, ni ska se till så att ni ska sänka utsläppen si och så här mycket. Mm. Då tar vi pengar och resurser och hjälper ett annat land där det är mycket lättare att få ner. Mm. Mm. Så istället för att vi ändrar oss här så hjälper vi ett annat land. Ja. Det borde också, för det är bara en jord. Ja, exakt. Den frågan är ju verkligen global. Och det om alla länder då skulle göra så att de hjälper ett annat land. Mm. Ja, precis. Skulle ju, ja. Det tycker jag. Men det står inte i klimatlagen förmodligen. Nej. Det borde finnas. Sverigedemokraterna var ju faktiskt Martin Kinnunen som är klimatpolitisk talesperson. Han hade ju faktiskt kommit ut och sagt att vi kommer behöva se över klimatrådets uppdrag som en anledning av det här. Ja, lägg ner. Ja, de kan inte hålla på att agera som en djupstat och Socialdemokraterna i förlängningen inne i staten och kritisera regeringen. Jag tycker det är lögnaktigt att kalla dem för experter när de är psykologer och yttrar sig om klimatpolitik. Alltså jag förstår inte, vad är expertisen i det? Expert på psykologi. Ja. Har ni någon avslutande kommentar? Nej, bara lägg ner. Lägg ner, ja men det kör vi på. lägg ner klimatrådet och avskaffa klimatlagen. Inför en återvandringslag istället. Så har x antal 100 000 människor måste lämna varje år. Just det, för om inte rödgröna regeringen lever upp till det, då har de brutit mot lagen. Och då får vi avsätta dem. Riks kommer med lagförslag. Ja, just det.